Då kör vi den där fullständigt vedervärdiga kartan, men det får jag leva med. Fullständigt vedervärdiga kartan. Den du alltid vinner på. Mudfight. Ja, det är den här med de här jävla... Fast du ligger på den bra sidan här, får jag bara säga. Mm. Ska vi introducera dig till Stasi? Jag har redan träffat dem. Yes, det har herr engelsman. Hur kommer det sig att engelsmannen har träffat Stasi? Har vi tagit kompromitterande bilder på herr engelsman? Nej, det är bara det att... som att våran dåvarande premiärminister Margaret Thatcher är ett väldigt stort fan av er. Jag skulle i och för sig inte beskriva relationen som att Margaret Thatcher var ett fan av Västtyskland. Hon önskade att hon fick bestämma som de gjorde. Nej, det skulle jag verkligen inte säga, Margaret Thatcher. Det finns mycket jag skulle säga om henne, men inte att hon skulle vilja att Storbritannien var som Östtyskland. Hon var bara en väldigt, alla ska sitta ner och hålla käften person. Hon var tvungen att vara det. Kan man ju tycka. Brittisk politik, knappsätt. I och för sig. Den är ju en klass för sig. Har du sett Charles den tredje? Filmen eller? Filmen, det finns både en film och en pjäs. Jag vet inte om det är Charles den tredje. Det borde vara för Charles den tredje. Det handlar om att Elisabeth den andra dör. Och... äldste sonen tar över. Okej, den har nog inte sett den. Den är bra. Mer eller mindre så handlar det om att han bestämmer sig för att han vill inte skriva under ett lagförslag. Och så sparkar det en debatt i Storbritannien om huruvida kungen verkligen får vägra skriva under. Jag förstår. Innehåller en helt gyllene scen som tagen direkt ur Shakespeare. För hela filmerna och... allt sådant är verkligen i Shakespeares anda. Där Charles väljer att upplösa parlamentet. Får han göra det? Ja. Eller han fick det. Fram till 2011 så fick monarken göra det. Det är inte ens ett skämt. Utan det är så. Ja, jag tror det. Vad som inte heller är ett skämt är att jag hade glömt bort någonting viktigt här. Command vehicles. Jag har också till bästa tänkbara lösningen ifall du hade tänkt flyga några passagerarflygplan över min position. Jag har lite bucks redo just in case. Jaha. Har du Bader-Meinhof-ligan också? Nej, det har jag dessvärre inte. Bader-Meinhof-ligan, alltså herregud. Deras mål var faktiskt rätt intressanta. Det var liksom bara... ja, vi tycker inte Västtyskland är en tillräckligt diktatorisk stat. Så vi tänker fixa lite terrordåd tills den blir en diktatorisk stat. Och då kommer befolkningen resa sig upp. Vad fan håller du på med där då? Att ge mig en taxi går. Ja, fan också. Eller inte så mycket fan också, för du missade allt det viktiga. Att ge mig en taxi går. Ja, men... åh, gud, jag fattar inte. Vi har
Men det är ju värdelöst på riktigt. Vad är värdelöst på riktigt? Nu blir jag nyfiken här. Irritationen som uppstår när ens gubbar inte gör som... Gör som man... du vill. Det är sådana rent absurda saker som att... Som att min mus bara väljer att inte vilja vara med. På så vis. Jag sprider dålig stämning. Jag är väl medveten om det. Det påminner mig om en fras som Professor Farnsworth säger i Futurama. När Lila säger att valar är the gentle giants of the deep. Och Professor Farnsworth bara, I'm well aware of that. What? Det är precis lika random som det låter. Jag tror att jag precis lyckades artilleribomba mina egna killar här alltså. Och skicka in fel flyg. Pang i bygget! Pang i bygget! Min kära hövding! Kan du lägga av med det där? Det är jag som är hövding! Varför har mitt artilleri inte slutat skjuta? Mitt artilleri har bara bestämt sig för att nej men vi skjuter så mycket vi kan på det här området. Hello. Oopsie daisy. Någonstans här finns mina vänner. De ska vi ta hand om. Ja, tydligen lyckades jag kalla in ett flygplan jag inte har sådär jättemycket användning för. Story of my life. Alltså, Lynx är en jävligt snygg helikopter. Det måste jag bara säga. Speciellt för den. Yeah, Paul.
Ah, crap. Kunde gått bättre. Und British soil a thunder in the east. Jag är lite kränkt att du skickar T-55 mot mig. Varför är du kränkt över det? Det är östtysk skrä. Jag tycker om hur striden där mitt befälsfordon och en attackhelikopter samarbetade mot dig. Jag tyckte inte om den, men Twitch is on. Hangebygget. Fast de där är dyra för dig. Vad fan då? Taskmört. Vadå, för att jag råkar tänka på att jag har radarplan för en gångs skull i livet? Ja. Panzer und Russian soil of thunder in the east. One million men at war, Soviets were off unleashed. Fields of Prohorovka were hit of battle burned. Jag har väl länkat i den där där ett gäng fulla ryssar sjunger den sången. Ja. Jag försöker... Jag hade väl tre stycken T-55, jag försökte ta reda på vad fan de tog vägen. Jag tror att du kan ha råkat beröva mig dem. Det är möjligt att det hände. Det var därför du var förolämpad. Nej. Jag behöver verkligen bli bättre på att använda flygplan som kan jaga rätt på luftvärn. This Einsgranatenwerfen it werfs granaten! Bygget. Det var värst för att du var fixerad vid den tv-serien. Ja, och det fantastiska ingenjörsgänget på Blodsband Live som som ja, sprängde saker för pengar. Kul roll att ha om inte annat. De kallade sig Pangebygget. Jag har bara varit på ett live, men alltså jag borde verkligen åka på flera av dem. Det var det att jag är för dålig för att leva i skogen, typ. Här är det roliga. Jag hade verkligen inte missat din lilla manöver där.
Det är bara det att jag hade inte väntat mig att den skulle vara på plats så jävla fort. Det sagt. Jag har vad jag behöver. Men vi får pröva med någonting annat också. Jag vet inte om det här kommer funka eller inte. Jag hoppas bara på det. Nej, det funkar inte. Jag hade en vag förhoppning av att jag skulle kunna använda... använda radar... styra robot eller radar signalsökande robotar heter det. För att bomba min gode herre. Det gick inte som jag hade väntat mig. Istället får vi göra det här på det tyska sättet. Sen så vill jag ju bara påpeka att du är inte den enda som kan gömma robotskyttar i buskar. Nej, jag gör inte det. Men det är ju ett irritationsmoment. Jag är väldigt bra på att vara ett irritationsmoment. Quadrat demonstratum. Dessutom gav det mig tid att få mina konkurs i position. Mina Sukhois gör ett riktigt jävla bra arbete, tycker jag. Sukhojerna, ja. Sukhojerna. Och sen så var det Sukhojerna, Sukhojerna, Sukhojerna. Sen så var det Sukhojerna och sen så var det bra. Du var optimate. Det ska vi se. När jag inte spelade mot datorn så var faktiskt det här däcket inte helt dåligt faktiskt. Vad håller du på med dina helikoptrar? Ingenting. Ingenting? Varför tror inte jag på dig? Jag vet inte. Trust issues. Den största frågan är... vad är Hecklafjällajökur? Tror du att du håller på med här? Det kallas infanteristridsfordon. Fokus på strid. Ett mig, två mig, röd mig, blå mig. Hans logistik. I want it. Jag hoppas att det är
You get nothing. Jaså? Ja, kommandant. Man kan inte få allting man ber om. Funkar liksom inte. Jag tycker att det verkar fungera alldeles utmärkt. En fin blandning av pansarvärnsrobot och måltavla. Vad det än var jag sköt så exploderade det med ett besked. Ah, det var hans artilleri. Gruppera enligt plan. Berlin. Pansar! I ryssens land! Så här kan vi inte ha det. Kan vi visst. Jag tyckte om att bomberna föll i princip så fort som din cargo truck hade tagit sig dit. Att ge mig en taxi gå. Tycker inte jag, men du... Alla har rätt till sin åsikt. Ja... Det är det som är felet med det här jävla landet. Men det får man inte säga i det här jävla landet. Precis. Där var de. Kom här, Captain Price. Vem vinner, Mottschützen eller SAS? Antagligen dina, för jag kunde inte byta position därför att spelet... Jag verkar ha hittat en bug. Jaså? Försökte han fälla någonting på mig? Gick inte så bra, men vad gör man? Gick visst bra, du fick alla mina iglaskyttar. Tycker jag är rätt bra. Gruppera. Måste jag jaga den där asen till helvetets portar? Ja, det måste du tydligen.
gör sådär istället. Jag är ledsen, men vi kan inte tillåta att du gör på det där viset. Kan du? Motorskyttebataljon 90 från Östtyskland. Vad är fel? What's wrong with this image? Jag vet inte. Jag är från Östtyskland. Har du tittat på Goodbye Lenin igen? Nej, det har jag faktiskt inte. Nästa stora ryska film jag tänker se är den brittiska The Death of Stalin. Den är tydligen baserad på en grafisk novell. Jag har läst delar av den grafiska novellen. Den lyckas vara, alltså, helt hemsk samtidigt som den är. Samtidigt som den är fylld av både humor, av både den mörka och den ljusa sorten. Hela serien inleds med en väldigt tonsättande scen där en av apparatchikerna har plockat hem en, eller medlemmar i politbyrån där, eller jag vet inte om det är samma sak som apparatchik. Har plockat med sig en tjej hem och får ett besked om att Stalin är död. Och NKVD knackar på dörren och bara liksom, ja, vad ska vi göra med tjejen? Och den här politbyrån med dem bara, ja, kör hem henne och arrestera hennes far. Jaha. Sen så har vi den gyllene scenen där ingen verkar vara villig att tillkalla en doktor. Därför att doktorerna har precis anklagats för att vara med i en judisk konspiration, så efter typ några timmar efter att man hittat honom så inser man att nej, men vi kanske behöver ha några doktorer här. I alla fall, de kom för sent för att göra någonting. Och Stalins son, inte han som dog i tysk tvångläger utan en annan, kommer och undrar bara, var är min far någonstans? Och då pekar en av NKVD-vakterna på garaget. Därför att det är där som doktorerna har fått instruktioner om att där ska de sköta obduktionen för att avgöra dödsavfall. Gissa vad sonen går rakt in i. Och givetvis tror han ju att det är läkarna som har tagit död på hans far. Aj då. Ja, du kan nog gissa vad som händer där efteråt. Men nog snackat. Östtyskland måste se grapp. Nej, det var så svårt. Ah, hallå. Men nej! Lägg av med det där. Det är inte kul. Jo, du. Jag har jätteroligt. Det är napalm. Det är napalm. Är det det du menar? Det är också. Aha, där hade vi det som gör att du tycker det är extra kul. Skulle jag väl gissa på.
trodde du på något vis att... Var är egentligen din command vehicle där? Det är på annan ort. Ah, där var det. Skräcktantens undersåtar underkastar sig. Vi ska låta det regna på landgrabbarna. Väl, men... Ja, för att jag visste vad som skulle komma så jag stängde av deras radar. Det gör att sådana robotar blir mycket mindre effektiva. Beroende på robot så kan de faktiskt vara hårt senast i positionen dock. Vet inte om spelet simulerar det. Jag har för mig att vissa moderna robotar kan komma ihåg det. Jag vet dock inte om det här är tillräckligt moderna robotar. Så in i helvete svårt att ta mark som blå tycker jag. Det tycker du som röda också. Fast där är mitt stora problem att det tar lång tid. Ja, kommandant. Framåt för staten! Och kapitalet! De sitter i samma stridsvagn. Vila och styra befälet, kommandant! Die Welt besteht aus zwei Arten von Menschen. Artilleristen und Zielen. Men hur många Centurion Marksmen har du? Massor. Inte rättvist. Okej, vad ska slå? Luftvärn är en värderad del av min strategi. Jo, jag kan ju inte klandra dig. Jag har betingat dig att se till att så är fallet ett bra tag nu. Alltså, jag tror inte det finns så mycket kvar av den där staden längre. Bombgrupperar Delta.
Vad fan är det här nu då? Ännu ett stort anfall från stormakten som tror att Falklandsöarna är något att ha. We not the Falkland Islands, we need those for strategic cheap purposes. På tal om det, jag såg här i fredags en helt fantastisk liten tecknad film från Argentina som handlade om just Falklandsöarna. Innehöll barnsoldater, innehöll catchy sång om att kriget egentligen bara var fel för att man förlorade det. Och lite allt möjligt. Killen som gjorde subtitles är världens bästa person. För han valde att göra vad som egentligen borde bli en new meme i form av Royal Air Force Laughing. Jag kan länka den till dig när den är klar, när den är klar här, för att den är fantastisk på sitt eget lilla vis. Det är väldigt mycket stridsvagn som är på väg, tycker jag. Ja, det är en personlig favorit. Det verkar fan inte bättre. Spamma dem i glass! Hopp! Det gick inte. Kan ni kugeln är mer på Wi-Fi orders from the Iron Maiden, get the islands back. Yes, I am very well aware. Fan! Bryd ut dig för anfallsformering Delta 2. Delta 2 är vi får i. Sa du? Du har väl byggt här. Kompenserar du för det? Jag kom på att jag hade någonting annat lite halvelakt också som jag kanske borde använda. Det tycker jag. Vi skjuter, för vi skjuter. Men det där. I am aware. You have no air here in the lab.
Where? Stämmer det? What? You have no air here in Delaware. Stämmer det? Inte då. Lite oreda, kanske. Hans Highlanders ligger rätt illa till, om jag får säga det själv. Mitt eget stridsvagnsanfall gick utan några som helst problem, om jag får säga det själv. Ja, och det är en sak som är så här. Gud vad irriterande det är så här, men jag förlorar till cargo truck som får en ping. Man får aldrig någon så här. Ja, jo, men hans sida, nej, det var 8000 stridsvagnar, men det får ju inte en. Det får ju ingen ping, men att en cargo truck förstördes av en kanon. Det måste jag veta. Det är ett irritationsmoment. Fiende robotar på ett öppet fält, Ned! Snyggt spelat! De där T-72 hade jag väntat mig inte där bak. Nej, men alltså jag tänkte att eftersom du hade satt in så jävla mycket i ditt första anfall över fältet, så tänkte jag han kan inte ha någonting särskilt mycket som skyddar. I alla fall ingenting som kan stoppa 8 T-72 år. Det hade jag ju rätt. Sen så förväntade jag mig inte att det skulle kunna göra så mycket skada. Men jag hade inte kunnat göra det på en större karta. Det är därför Mudfight är så lömsk. Det är lätt att smyga sig in med rätt tunga saker i fiendens bas. Ja. Ah, good game. Nu ska jag se om jag kan fortsätta mitt... Antingen spela lite Ghost Recon eller om det blir att fortsätta mitt hindra Spaniens inflytande i Nordamerika. Ja, gör du det. Ha det bra. Hej då.